olika länder som befinner sig i krig. Krig kan inte lösa några konflikter. De skapar istället stora problem och lidande för befolkningarna. Men vad gör fredsrörelsen? Ni ska få presentera er själva. Välkomna upp på scenen. Till detta seminarium. Och vi som håller i det är Fredsam i Göteborg, ett nätverk sedan 30 år tillbaka. Längst till vänster där borta, min vänstra sida, har vi Ingela Mårtensson från Kvinnor för fred. Och sen har vi Jante Holmberg från Svenska kvinnors vänsterförbund, Thomas Magnusson från Svenska freds, och jag kommer från IKFF och heter Anna-Lisa Björneberg. Vi har haft program här i många år på bokmässan på teman då som militarism, en god affärsidé. Och vi har kämpat för att lyfta fram de fredspolitiska frågorna och fred med fredliga medel. Nu ser vi dessa flyktingströmmar och kopplar det till krig. Och jag frågar dig, Ingela, hur ser vi på detta nu med krigen som rasar? Ja, det är ju ingen tvekan om att det är ett samband mellan att man för krig och att det blir flyktingar som kommer. Och just nu så kommer det ju väldigt många flyktingar, inte minst ifrån Syrien, men även ifrån Irak. När det gäller Irak så störtade man ju Saddam Hussein, gick in där som faktiskt mot folkrätten. Och det var ju inte någon FN-insats, utan detta var USA och framförallt England som ansåg att de höll på att skaffa kärnvapen där, vilket ju inte var riktigt heller, för den delen så var det fel grund man gick in på. Och den konflikten i sig har ju lett till att det har blivit många flyktingar ifrån Irak, och också att genom det agerande som USA gjorde att man avskedade en massa militärer som hade jobbat för Saddam, som sen satt med var besvikna och satt med vapen, och som nu många av dem lerar sig med Islamiska staten. Så det här är helt klart ett samband. Jag kan återkomma när det gäller Syrien. Ja. Och då är det så att flyktingar har du lång erfarenhet av att arbeta med, Thomas? Ja, jag jobbar i Göteborgs kommun med flyktingfrågan vid sidan av mitt fredsengagemang som ju sker på fritiden. Och det är väldigt intressant tycker jag. Just nu så är det ju en fantastisk uppslutning, stöd till flyktingarbetet, och väldigt många människor vill engagera sig och stötta och hjälpa på alla sätt. Det är fantastiskt. Samtidigt så tycker jag det är viktigt att vi talar om orsakerna till flykten, orsakerna till varför vi har flyktingar här i Sverige, och också Sveriges delaktighet i att flyktingar har kommit hit. Jante Holmberg, vi har ju ett perspektiv som handlar om kvinnors deltagande på alla nivåer i samhället när det gäller att arbeta för fred. Ja, vi har ju det. Och vi tror väldigt mycket på det här instrumentet som heter resolution 1325, som är en FN-resolution som har tagits i säkerhetsrådet, vilket betyder att det är bindande för alla medlemsstater, att kvinnor måste vara med i fredsprocesserna, måste vara med för att försöka förhindra krigen, måste vara med att hantera konflikterna när de har brutit ut, och vara med att bygga upp fredliga samhällen och göra schyssta fredsavtal när krigen är slut. Och det är ju helt absurt att överlämna sådana här viktiga frågor om liv och död och krig och fred till enbart männen. Och vi vet ju att de är alldeles för dominerande redan nu. Men det är en viktig fråga för fredsrörelsen att få med kvinnors erfarenheter också i de här frågorna.
Vi kan ju se att Sverige har ju väldigt dubbla roller när det gäller krig och fred. Vi bidrar ju till krig och vi är väldigt duktiga på att ta hand om flyktingar. Har du några tankar, Ingela, när det gäller det här med våra bidrag till krig? Ja, alltså jag tycker ju att vi ska vara stolta i Sverige som tar emot så många flyktingar. Och det tycker jag då, det har vi gjort under lång tid, även om en del har varit kritiska ibland. Men om vi jämför oss med hur man beter sig i Europa idag, som ju är en skam, måste jag säga. Och Europa har ju bidragit med sin historia, kolonialvälden och alltihopa, har en stort ansvar för vad det som händer idag. Och då kan man inte bara stänga gränser och kasta stenar och jag vet inte vad. Så att därför tycker jag vi ska vara stolta över Sverige, att vi har tagit emot så många flyktingar under, ja, sen andra världskriget. Vi har en bra historia. Och sen har vi haft en bra historia när det gäller fred och nedrustning. Vi har haft Maj-Britt Theorin som har varit här, Inga Thorsson, Alva Myrdal och så vidare, som har jobbat med nedrustningsfrågor under också lång tid. Men nu är det slut på det, eller hur, Thomas? Ja, alltså jag tänkte bara kommentera en sak. Alltså Sveriges flyktingpolitik och att vi tar emot flyktingar, det har ju att göra med, den börjar ju 1956 och Ungernkrisen. Och det är från det har formats, va. Nu ser vi ju hur flyktingar far illa när Ungern försöker stänga sina gränser. Samtidigt som det ungerska folket kämpar, försöker hjälpa till på olika sätt, va. Och jag fick höra på igår från ett seminarium att svenska insatser har stött det frivilliga flyktingarbetet i Ungern väldigt mycket. Och det är viktigt att veta det när vi samtidigt ser hur fientligt Ungerns regim beter sig i den här frågan. Ja, men det var ju före 56 också, om man tänker efter andra världskriget. Och så att det finns ju, vi har lång tradition på det här området. Men vad jag tycker är rätt ruskigt just nu, det har pågått under rätt många år nu, det här närmande till NATO, att vi ska gå med igen, eller i alla fall vara väldigt inne i hela NATO-systemet och bygger in oss där. Håller vi på med ett värdlandsavtal, jag ska inte gå in på det, men det handlar om att vi ska vara beredda för att kunna ha NATO-högkvarter på svensk mark i fred såväl som krig. Och det är väldigt allvarligt. Så har vi en vapenindustri som säljer vapen även till Saudiarabien, säljer vi vapen, och vi har haft ett militärt samarbetsavtal med Saudiarabien. Det är ju inte klokt egentligen att vi ska ha med diktaturer och som bidrar till krig i Saudiarabien. Och svenska vapen används ju också i krig. Så att, och dessutom upplåter vi mark, inte minst uppe i Norrbotten, för övningar och militära övningar, och vi har NATO-övningar och det är andra sorters övningar, men det är militära övningar, och även för att testa vapen. Så USA kommer ju faktiskt till Norrbotten för att testa sina vapen. Det är en helt annan inriktning, tycker jag. Ja, och där känner alla igen begreppet, det militärindustriella komplexet, och det här illustrerar det på ett väldigt bra sätt, alltså hur militären och politiken och industrin samverkar mest för att få ekonomisk vinning av detta. Men det underminerar ju demokratin och folkets beslut, för att folk är ju för det mesta fredliga och vill ha fred och vill inte alls att det ska krig. Och därför så måste vi bygga upp demokratiska samhällen. Nu de här utvecklingsmålen, så står det ju att vi ska främja rättvisa, fredliga och inkluderande samhällen. Jag tycker man skulle kunna skriva dit ordet demokratiskt också. Och inte minst att man i de här målen hade kunnat tänka sig att ta itu på något sätt med den upprustning och militarisering som vi ser i världen, och försöka på något sätt en ansats att bryta den våldsspiralen som är. Att ju längre tiden går, desto mer förfinade vapen har vi. Vi har ju haft FN nu i 70 år, och hur ska vi se på FNs möjligheter att värna de små staterna? Vad har ni för syn på typen utav
krig och konflikter som vi ser i världen idag. Förut hade vi ju så att säga länder som stred mot varandra. Man visste att nu hade Tyskland förklarat England krig och sådär. Men idag är det ju en helt annan karaktär på de konflikter som vi ser. Är det någon av er som vill utveckla det lite mer? Ja, det är ju så att de mellanstatliga krigen har ju minskat, och istället har vi sett de här krigen som pågår inom en stat och som har helt andra så att säga, än att det handlar om ett land mot land så att säga. Det gör ju inte att FN har fått mindre betydelse. Jag tycker att det är viktigt att vi arbetar med FNs konfliktlösningsmekanismen, att Sverige stödjer detta. Vi vet ju nu från de senaste åren att Sverige har ju tackat nej. Alltså det har ju varit en av Sveriges riktigt fina saker genom åren, att vi har ställt upp och stöttat FN-operationen, fredsbevarande styrkor. Men de sista åren så har ju Sverige tackat nej vid flera tillfällen, därför att all militär kapacitet har varit upptagen med att delta i de här icke-FN-operationerna. Till exempel att Sverige har varit i Afghanistan med militär trupp under USAs befäl. Att vi har ställt upp i Libyen på de här flygaktionerna. Och så har inte tiden, pengarna, resurserna funnits för att delta i FNs fredsbevarande arbete. Och då får vi sådana här situationer där man tror att det finns ingen lösning på våld, och vi låter de rösterna komma till tals. Det finns ingen lösning annat än våld på konflikten i Syrien. Nej, och när det gäller Syrien så hörde vi ju här tidigare med Aron Lund som är expert på Syrien, att han ser ju inte heller att man skulle kunna sätta in fredsbevarande trupp i Syrien, för nu är den så komplicerad, den konflikten, med alla möjliga stora länder och rebellgrupper och islamiska staten. Så att det här finns så många, det är en sån komplicerad situation där, att ingen ser någon riktig lösning på det här, och det är ju det som gör också att det blir så många flyktingar som kommer. Och väldigt många sitter ju i Turkiet, i Libanon, otroligt massa. Och en del tycker ju då, jag ska inte nämna vilket parti, men att vi ska stödja dem så att de kan vara där borta i Turkiet och Libyen, och så ska vi stötta på det viset. Men det är ju bara så att nu många som kommer, flyktingar, de kommer just därifrån, för de ser ingen utveckling att sitta i dessa tält och på det här viset, och tycker att då riskerar de hellre att dö i Medelhavet än att sitta där. Men vad man kan säga också är att trots allt, överallt i världen så forskas det jättemycket om konfliktlösning och hur vi ska kunna skapa fred med fredliga medel just. Och jag tycker inte att man tar tillvara all den kunskap, för det är kloka, kunniga människor som lägger fram de här förslagen, och det är en del av uppgiften för fredsrörelsen att göra dem kända och ge människor ett annat perspektiv, att det är inte alldeles nödvändigt att vi fortsätter som vi gör med ständig förberedelse för krig som det handlar om. Det finns ju alltid en tendens att man talar om enkla lösningar, va? Iraks situation skulle bli så jättefin om Saddam Hussein bara försvann därifrån, togs bort därifrån, va? Och Libyens situation skulle bli helt annorlunda om Gaddafi försvann. Och nu talar man, vi hörde Mona Sahlin tala om att Assad måste bort, och det är lösningen på Syrienkonflikten. Jag tror inte alls att det är en enkel lösning på en så komplicerad konflikt som vi har med minst fem och kanske ändå många fler parter i Syrien. Det måste lösas med mycket mera intellektuella medel än att peka på en enda man och säga han är enda lösningen på detta. Och lyssnar vi på våra flyktingar och funderar vi lite grann på vad de har att säga, så är det ju så att det finns rätt många flyktingar som har kommit till Sverige som fortfarande är anhängare till Assad. Jag försvarar inte Assad. Jag vet att han har gjort många brott mot mänskligheten. Men många av de flyktingar som är här i Sverige idag är faktiskt anhängare till Assad. Och vi kan fundera över vad det betyder. Och vad det också antyder, hur komplex situationen är, och att man måste också hitta andra lösningar än att med våld gå in och försöka ta undan en enda man. USA har ju beväpnat några andra rörelser i Syrien,
med kända resultat, som ni vet, att den här ISIS-rörelsen har ju i stor utsträckning kunnat använda amerikanska vapen. Och nu ska ju Sverige gå in och träna kurdisk peshmerga också i Irak. Jag tycker det är helt vansinnigt. Man skulle, alltså militär ska vi träna i Irak. Det vore väl bättre att man då istället, när Irak-Iran-kriget pågick, då var ju Olof Palme medlare där tillsammans med Eliasson. Men det har vi tappat bort, det perspektivet. Att vi skulle istället bygga upp, att vi skulle verka för att man måste lösa konflikter genom samtal och inte med krig. Ja, jag pratade förut om resolution 1325, om kvinnors inflytande i världen, och jag tycker att det är en väldigt viktig fråga, och får ju ofta då motfrågan om kvinnor då är fredligare än män, och skulle det bli en bättre värld om kvinnor hade mer att säga till om? Och det tror jag definitivt man kan svara ja på, för att det är ju ändå relevant, eftersom det är de flesta som krigar i män, och de flesta som förbereder krig och som står för krigsföringen, de är faktiskt män. Och skulle man släppa fram kvinnors värderingar och deras erfarenheter, som ofta skiljer sig från männens, så tror jag att vi skulle lättare komma fram till fredliga lösningar på konflikter. Och då är det faktiskt relevant att prata om patriarkat och skeva manlighetsideal, alltså som är machobetonade och destruktiva, och så föraktar det som är kvinnligt. Vad tror ni om nu alla vittnesbörd som kommer fram om vad krig egentligen för med sig, både personligen för de människor som kommer hem som soldater och för deras anhöriga, och alla de här insikterna vi har fått om hur dåligt vi följer ingångna lagar och förordningar? Jag tänker på FN-stadga, jag tänker på Genèvekonventioner. Vi har ju enormt mycket lagstiftning där det står att vi inte får lov att behandla varandra på det här sättet, och ändå är det råare och hemskare vittnesbörd vi får hela tiden. Och då handlar det ju väldigt mycket om hur vi kan stödja FN i FNs arbete. Vad har ni för tankar om, och se lite hoppfullt, om vi ska ta de sista minuterna till det, hur vi kan stödja de goda krafterna och visa på att krig, det är minsann ingenting för tuffa män. Och ja, jag har tänkt på att en organisation som startade för 40 år sedan, ESK, som handlar om säkerhet och samarbete i Europa, och som har en helt annat förhållningssätt än NATO, som ju är en militär allians med kärnvapenstrategi, det ska man inte glömma. Men OSSE, där verkar man ju för att man ska ha fredsfrämjande åtgärder, att man ska ha förtroendeskapande åtgärder, man ska skapa förtroende mellan människor. Den startades ju en gång, ESK, för att öst och väst skulle mötas och att man skulle kunna lösa konflikter på annat sätt än med vapen. Jag tycker man skulle höja upp OSSE och FN, inte minst. Thomas? Alla samhällen rymmer både krigsivrare och fredsvänner. Och det är fredsvännerna som vi måste stödja i vårt internationella arbete. Jag skulle också bara vilja säga att bevara alliansfriheten, nej till NATO-medlemskap. Den här boken finns precis här nere, och det är många, både militärer, diplomater och författare, som står bakom den här boken, och den är verkligen tänkvärd. Tack ska ni ha. Får jag bara säga också? Jo, jag ska bara påpeka att det är ju inte en medfödd instinkt att ge sig ut och döda människor. Och vi har ju fått många man måste ju träna sig till det, helt enkelt. Och vi har fått många vittnesbörd utav män som ger sig ut i krig, inte minst unga män då, att de blir fullständigt traumatiserade utav sina erfarenheter. Och det ser jag nästan som någonting hoppfullt i, för att det är mot människans natur egentligen. Och jag tror på den här tanken att det är i gemenskap och i samarbete som mänskligheten går framåt. Tack ska ni ha. Tack så mycket till arrangörerna Fredsam i Göteborg.